Ja, linolja är ju en vegetabilisk olja. Den pressas ur linfrön som kommer ifrån den blå blomman. Linfält som man kan se i Sverige ibland om sommaren. Vackra blå fält, de ser ut nästan som sjöar. Och blomman blommar bara en gång. En blomma blommar en gång, en dag i solsken. Den här växten producerar ju då lite nyttiga saker, och det vi ska koncentrera oss på, det är ju fröet som pressas till linolja. Och den linoljan går sedan att använda på många olika vis. Vi använder svensk linolja eftersom den har de bästa torkegenskaperna. Och vi har alldeles tillräckligt med lin växande i Sverige för att förse oss och våra kunder worldwide med linolja. Den förädlas på olika sätt på fabriken här, och där är olika knep som är väl beskrivet sedan medeltiden. Att linolja må icke tagas i människans tjänst förrän den blivit avslemmad. Det är lite trickigt att göra, för det kunde utföras av målaren på medeltiden i liten skala. Vårt problem är att få detta i en batchstorlek som för dagen är 15 ton linolja per batch för att kunna få en ekonomi. Avsikten är då att ta bort allt protein och andra föroreningar. Och när vi har gjort det, då får vi egenskaper i linoljan som stämmer mycket bättre med myterna ifrån farfars tid. Det påverkar torktiden, det påverkar glansen, det påverkar klibbigheten i oljan som fäster på pigmenten, och allting plussar på om vi kan få bort det här slemmet. Alla de olika föroreningarna som finns i oljan som inte jag vill ha med i färgen, det ser vi här. Detta samlas sedan i större satser och går tillbaka till bondens åker som gödning. Det är recycling. Linoljan används sedan till en mängd olika produkter som färg och som kitt och i vax och impregnering och eftervård av målade ytor, icke minst. Han som målade Mona Lisa, Leonardo da Vinci, använde med stor säkerhet avslemmad linolja, för det var väl känt på den tiden. Och livslängden och kvaliteten på hans färger står för avslemmad linolja.